tankar han är. Ja, men det är för mycket annat skit på han med. Det är en massa spinn och jävelskap. Fan, det var inte spinn. 3, 2, 1, go! Han som spånar dem nu. Är det han? Ja. Ja, jag är död. Han drar en stund och jag är död. Skulle ha det. Det målet. 3, 2, 1, go! Soul Spike.